Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom områden i planet och system av olikheter. System, ni har hört lite grann förut. Så innan jag går igenom system av olikheter så jag skulle ge lite bakgrund igen då. Eller påminna er om ekvationssystem som ni har haft i matte 2b eller matte 2a. Så har vi, till exempel jag har två ekvationer, alltså y sub 1 är lika med k sub 1, x sub 1 plus m sub 1. Och sen y sub 2 är lika med k sub 2, x sub 2, addera med m sub 2. Lösningen på den här ekvationen är när y sub 1 är lika med y sub 2. Det var den som lösningen som ni gjorde. Ni har olika sätt att räkna den. Det var någon som skickade SMS e-post. Ni hade ju substitutionsmetoden. Och två, ni hade additionsmetoden. Och sen den tredje, grafisk lösning. Men inte allting som ni gjorde kan man göra med grafisk lösning. Ja, med min räknare. Men algebraisk, det här heter ju algebraisk lösning. Algebraisk lösning. Så det är bra att ni ska tänka igenom dem igen. Om ni kommer inte ihåg så jag har genomgångar av dem i matte 2a och matte 2b. Så gå tillbaka till dem kan jag rekommendera. Nu har jag här nu då exempel här. Hur markerar vi området som beskrivs av systemet? Så om man sätter in dem i, om ni måste göra det med manuellt sätt. Så ni måste kunna se till att åtminstone två punkter som ni har. Så har vi y är lika med x först. Och sen den andra y är lika med 1. Så drar vi 0,5x. Så till exempel x är lika med 1. Så x är lika med 1. Så y är lika med 1. Sen x är lika med 5 till exempel. Så måste vara y är lika med 5. Så jag har två punkter, 1 och 1, och sen 5 och 5. I den här så har jag, när x är lika med 1 till exempel, så har jag, jag kan tänka 2 direkt så att det blir heltal som jag har. Så har jag y är lika med 1 subtraherar med 1, då blir det 0, alltså x är 2, så det hälften av 2 är 1. När x är lika med 4 så har jag y är lika med 1 subtraherar med 2 så har jag negativ 1. Då kan jag sätta in dem i koordinatsystem. När jag koordinatsystem här nu då så har jag 1 och 1. Den punkten. Och 5 och 5. Oj, förlåt. Det var eleverna som bussar för mycket. Okej. Så den där punkten. Och det är större än x, så det betyder att om jag ska, det måste vara heldragen då. Oj, det måste vara gå igenom där. Men jag förstår tanken, då pratar vi om större, så pratar vi om ovanpå den här linjen. Den som vi pratar inte om, så gör jag med grön här. Vi pratar inte om den här, vi pratar om den vita linjen. Kanske ni blev störda på den där. Den andra nu då. Om jag går tillbaka. Med den här så har vi 2 och 0. Och sen har vi 4 och negativ 1. Så här är en annan penna där nu då. Så har jag 2 och 0. 2 och 0 den punkten. Och 4 och negativ 1 den punkten.
vi skulle gå igenom ettan där också. Så, som jag gör här nu då, det ska vara heldragen. Så, det blev lite konstigt. Det ska vara så. Så. Heldragen. Så. Och vi pratar om under. Därför att det är mindre än. Så den som jag pratar inte om, det är den som jag ska föra till färgen där. Så den som vi pratar om är den här området. Det vita i er bok, men jag gör med blå. Alltså, om jag fortsätter med den här. Så att ni ser bara. Då pratar vi om den här. Jag gör med blå som jag sa. Den här som vi pratar om. Så. Alla områden här, alla punkter här. Det blir större och större. Mm? Vi tar en annan exempel. Ett annat exempel menade jag. Beskriv det vita området i figuren med ett system av olikheter. Så har vi ju det första där. Det första. Det pratar vi om under den. Så det måste ha y är mindre eller lika med 4x plus 3, det är heldragen. Och den andra är det ovanpå den, så y är större än eller lika med x. Så, därför är det ovanpå. Vi pratar om den, det vita området, inte den här området. Det pratar vi inte om det, vi pratar om det vita området. Okej? Okay? Markera i ett koordinatsystem, det slutna området som beskrivs av systemet. Som jag sa innan, har ni ingen tillgång till miniräknare så ni kan göra det med hand egentligen. Så om vi tittar på vad ni kan göra genom att ge två punkter i alla fall. Så här är vi ju, jag ska sätta in bara, klistra in en koordinatsystem. Koordinatsystem, i är mindre än 4, så pratar vi om den här linjen. Jag ska ta en blå. Vad gör den? Så, i är lika med 4, det är jätteenkelt. Den andra, vi har negativ 2 där. Och den skulle vara, vi tar en till. Det ska vara 1,5. Det betyder k-värde på den. Den här nu då. K-värde på den är 3,5. Alltså 2 steg till höger. Och sen 3 till 3 upp. Så 2 steg, 3 upp. Så går jag i den. Så 2 steg, 3 upp där. Så har jag många punkter. 2 steg, 3 ner. Här. Okej. Det ska vara rakt också. Oh, fy. Det är svårt att göra rakt. Heldragen ska det vara. Ja, ungefär i alla fall ser ni det. Och den andra, det ska vara negativ 1. Här också. Alltså m är negativ 1. Och sen har jag till exempel negativ ska det vara. Varje steg till höger ska vara ner. Eller upp, det ska vara till vänster istället. Upp, vänster, så blir det negativ. Så. Men om ni känner er obekväm på det här sättet, så ni kan göra med värdetabell naturligtvis. I er bok så det här som inte, den som vill att de ska prata med oss är den som är inuti den här området, de tre. Alltså den som gula som jag har där med. I er bok handlar om vita område, just när det är gula område. Jag ska bara visa lite hur tänkte jag med den här. Så om jag har x och y där, så det här kan ni göra. Så när x är 0,
då har jag negativ 2. Sen x är 2 till exempel. X är 2. Så har jag 3 minus 2, det är 1. Så jag har 2, 1, där är det som vi hade. Det räcker med 2. Vill ni inte det så har ni 4 till exempel. Så det blir 6 minus 2, är det 4. Så 4, 4, där är det. Så, det räcker med 3. Och den andra, den här, x och y, igen. Så har vi noll, när x är 0 så har vi negativ 1. Alltså när x är 0, negativ 1. Så när vi x är 1 så har vi negativ 1 minus negativ 1. Det här är negativ 2. När negativ 1 så blir det 0. Så negativ 1 blir det 0. Där är det. Och där är det. Och sen negativ 2, där är det. Så det räcker med 3. Sen gör man en linje av det. Och sen har ni miniräknare, tillgång till miniräknare naturligtvis. Ni kan göra det också. Men det är bra att kunna göra även med manuellt då. Man behöver inte göra det hela tiden med miniräknare. Så jag ska försöka att göra det manuellt så att ni kan lära er också på det sättet. Alla uppgifterna i boken. Om jag kan inte det så gör jag med miniräknare. Ja, häng med i alla uppgifterna. Ha det bra.